Vad är det för läge som det är nu då? Vad ska du framföra? Ja, men just nu idag så valde jag en låt som den låten vi faktiskt avslutade Förintelseforum med. För jag kände att det var lite synd att skapa ett arrangemang och sen bara framföra en gång för väldigt få. Så kunde vi passa på att framföra den här och kanske ta med den på turné också. Vad är det då? Jo, det är en Stevie Wonder-låt som jag växte upp med. Den heter Love's in Need of Love. Och budskapet känns väldigt relevant nu. Inte minst efter det tragiska som har hänt och tragiska som händer. Mm. Och hur vi bär oss åt mot varandra. Du, då får du inta min lilla enkla scen där borta. För jag sitter ju där och väntar. Och jag kan då berätta om turnén som heter Sånger i vintertid. Och det här är alltså en turné som har premiär 11 december i Helsingborg och kommer att dra landet runt. Man får hålla koll på det. Och den som sitter sedan 30 år tillbaka och har samarbetat med Lisa Nilsson är alltså Mattias Torell. Varsågoda. Here's your friend, the announcer. I have serious news to pass on to everybody. What I'm about to say could mean the world's disaster, could change your joy and laughter to tears and pain. It's that love's in need of love today. Don't delay, send yours in. Breaking many hearts. Ooh, just stop it, please, before it's gone too far. Of evil plans to make you its possession, and it will, if you let it, destroy everybody. We all must take precaution. If love and peace you treasure, then you'll hear me when I say that love is in need of love today. Ooh, just don't delay, send yours in right away. In many hearts, you better stop it, please, before it's gone too far. Love today.
send it in right away. Because hey, it's going wrong, breaking many hearts. You better stop it, please, before it's gone too far and it's gone too.